dagens video handlar om picknick på Tanto. Häng med! Här är blommor. Kan du ta den där påsen med kiss? Nej. Kan du berätta hur han heter? Han heter Charlie. Charlie, lung. Titta på mig. Lung. Det är bara bloggen. Det är bara bloggen. Säg det till honom. Det är bara bloggen. Big Golf. Dagens video är över. Glöm inte. Prenumerera, like och kommentera. Vi ses imorgon. Hej då!